the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ay, on a roll, here we go. Let's go, damer och herrar, vi befinner oss i Dubai. Det är varmt, det är varmt, det är väldigt, väldigt varmt. Och jag är jättesugen på hamburgare. Och jag tror det var 3 år sedan så gjorde jag en video där jag käkade en hamburgare varje timme i 12 timmar. Och jag känner bara, det är dags för en del 2. Folk har faktiskt skrivit här, du borde göra det igen, eller typ i 24 timmar. Jag vet inte om det kommer hända. Men idag ska vi äta en burgare varje timme i 12 timmar i Dubai. Det finns väldigt många olika ställen här. Five Guys, Shake Shack, vi har Salt, vilket är Dubais bästa burgare. De är ändå en bra topplista i världen också. Massa andra sjuka ställen. Jag är taggad på det och ser lite ovanligare burgare idag. Så vi befinner oss just nu vid någon jävla, jag vet inte var det är för ställe. Glöm fan inte att tumma upp den här videon, prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Vi försöker nå 400 000 subs på YouTube. Jag vet om det är möjligt. Det kanske inte är 400 000 personer som tycker det gör det bra. Men jag hoppas i alla fall. Så tryck jättegärna på prenumerera-knappen, då blir jag glad. Och då får vi solbrillorna. Första stället vi ska till är Wendy's. Vi ska käka lite frukost här, tänkte vi. Så jag har aldrig käkat där. Finns ju mycket i USA och så vidare. Har jag ändå här också. Så vi rullar in. Där jag. Vad fan är du här? Vad fan? Tjena! Varför inte du på gymmet för? Men vad fan? Nej, jag har lite rastpaus här. Lite rastpaus? Ja. Ska du välja burgare? Ja. Lite Wendy's? Ja. Jag tänkte käka 12 burgare då faktiskt. Du tänkte det? Ja. Nej, vad sjukt. Jag tänkte också det. Fan vad är det här för jävla? Let's take 3 singles. Random. Wendy's 12 på morgon, eller 12 på dagen liksom. Thank you. Gracias, mi amor. Thank you. Du har aldrig käkat Wendy's? Nej. Nej, inte heller. Nej. Då kör vi här då. Alltså det är snabbmat här, det är ingen restaurang. Alltså, eller ja. Vi kör, första början. 1 av 12. Mm. Alltså man har hela salladsbit, kolla. Jag har blad liksom. Jag tycker den var nice. Ja. Det är väl liksom... Riktigt fyllig kär. Ja. Snäppet bättre än Donken i Sverige typ. Mm. Skulle jag säga. Av typ Wendy's, Five Guys och Shake Shack. Shake Shack är 100% bäst. Alltså, det är ruggigt bra. Första gör jag. Bara 11 kvar. Jag ska bara rate alla ställen i den här videon också. Jag ratear Wendy's 1-10. 3. Alltså... Det beror på vad man ser det för, alltså såhär. Det beror på vad man jämför med åt då. Oh, fan. Om du jämför med Donken så är det typ en 10. Om du jämför med Buff så är det typ en 1. Ja, exakt. Nej, exakt. Jag tänker börja som börjar nu. 1, 2, 3, där någonstans. Alltså det är acceptabelt liksom. Vi ses för nästa ställe. Skål på er. Det var easy peasy, lemon squeezy. Vi är på väg till ett ställe som heter Pickle. Det här ska vara nummer 2. Bästa i hela Dubai. Ja. Du har hört mycket om det också. Jag har hört mycket om det. Sjukt nog har jag inte varit där än. Jag har varit på de flesta ställena men inte på Pickle. Så det ska bli jävligt kul. Ja, det ska det. Se vad de går för. Kommer du vara med på varje burgare eller kommer ja, du? Jag tror inte jag. Nej. Alltså det ser ju helt stört ut. Vi får se om de lever upp till namnet. Det lär ju vara, jag ser att... Alltså nummer 2, det är ändå det är högt upp på listan liksom. Ja, jag tänkte just Pickle. Ja. Det är mycket Pickle så de är väldigt stora på varje bild alltså. Alltså, jag trodde det var ett skämt när vi kom hit. Vi är mitt ute i ingenstans på en öde parkering. Och det är en liten lucka där. Det här ska vara det andra bästa i hela Dubai. Fast de har flera olika... Nej, jag tror vi... De har två. Jag tror vi tog den... Den dåliga. Ja, den lilla. Men det var den som var närmst. Men okej, this is fresh fast food. Ja, vi går väl dit och beställer då. Bro, we didn't realize it was a small branch. Yeah, we thought it was a restaurant. What is the best soul burger? So the best one would be probably barbecue bacon cheeseburger. It's amazing. Red sauce, barbecue sauce, fried onion, plain, one spicy, medium, a little bit spicy. Then through the heat, it's burning and Nashville very very hot. Okay, the other one, can you split it? Han försöker verkligen sälja in det här stället. Ja. Och bara förklara allting så här. Du kan välja hettan och allt möjligt. Ja, men det verkar ju lite halvballt där. Det här vi har jobbat med alltså. En liten becknarlur och en... Och en cykel. Vad är det här? Är det 6an? Drive-thru. Alltså vi får inte
sitta där inne, så vi måste sitta någonstans. Vi sitter i skuggan. Thank you so the much. The best burger, yeah? Amazing, the best ever. Do you eat it every day? Not really, but when I get a chance to eat it, I don't leave a piece. You don't leave a piece? Och där sitter vi med någon jävla bäcknalur här och en cykel. Vi tog deras bäst sålda burgare helt enkelt. Så Barbie, vad var det? Barbecue, cheeseburger, something like that. En ska ju vara kuttad för att herren bakom kameran och du. Ja, men här har vi då början. Jag vet inte, vad är det för flingor liksom? Alltså det ser bra ut. De kör ju Martins potato bun här, ser jag. Det är någon typ av bacon. Det ser nästan ut att vara kanderat. Det ser ganska nice ut. Det är bättre än Wendy's. Ja, det är gott. Men vad är de här... jag vet inte om det är rostad lök. Eller är det? Jo, jag tror det. Det här är vår PVO-mil. Vi ska gå till gymmet efter det här. Vi ska träna på gymmet och Olders kör varje dag liksom. Det här gymmet är helt flippat. Mm. Alltså riktigt nice. Det är jävligt nice. Så det kommer bli fett som fan. Schemat, vad ska vi köra? Typ axlarmar. Det var lite för mycket barbecue-sås tycker jag. Ja, lite grann. Jag gillar det, men... Det var gott. Det var faktiskt bra. Men jag vet inte, alltså jag vet inte fan om det... Du har käkat på salt och de ska vara nummer ett i Dubai. Ja, det är nice. För det är så simpelt. Mm. Det är bara bröd, ost, kött. Alltså jag funderar fan på att gå in och klippa med det. Det ser ut som en ny version av Elvis Presley liksom. Rating 1-10. Alltså om jag ska vara riktigt petig. Typ en 6,5 typ. Ja men 7 kanske. Ja. Det var inte jättenice. Alltså uteserveringen. Du, jag gick och betalade mitt på parkeringsplatsen liksom. Det är så, det är så lalligt. Och så jämför man med allt annat i Dubai som är så här hur så här flashigt som helst. Det var gott, det var intressant. Och nu har vi två burgare i kagen. 10 till to go helt enkelt. Och nu är vi redo för ett gym. 10 till. Men, och jag har inte gymmat på en vecka. Första passet på en vecka. Där blir banger. Så vi tar cykeln dit. All right, så vi är utanför gymmet här. Jävlar, det här är hemmaplan. Du kör det varje dag. Så. Jävligt nice. Sjukt alltså. Kolla bakom det. Ja, det är en Toyota som glider förbi. Låt Toyota glida förbi. Det är bättre på insidan än på utsidan. Ja, det ser inte jättestort ut så här. Nej. Men jag antar att det är här inne det händer. Vi kör. Awesome. Big YouTuber from Sweden. Pleasure. You said you want to arm wrestle you, so you got no chance. No chance. Wait, you try my right. You see how pumped it is? It's taking a beating. Job. I mean, I was only going right hand today, so this one not pumped at all, and this one is. Like double the size. I can tell. What do you think about the fight? Good, yeah? I thought there was a couple good knockdowns on both sides. Yeah. No. I thought it was going to go in Thor's favor for conditioning and experience. Thor has more ring experience. It seemed like he's done more sparring. Hey, I think that shows with Eddie. Yeah. Had his hands down a lot. You think it's going to be a rematch? Of course. Yeah. It's going to definitely be a rematch. We'll see. Det var en match igår, Eddie Hall mot Thor. Yeah. Vi körde boxning. Ni kan se det i förra videon. Där var vi där. Vi var där då. Jävligt nice. Jag glider runt hela dagen. Jag kommer faktiskt gymma här också. Många hater ju det här på strumporna i de här. 1-10, det är bara kommentera. Jag väntar. Jag lämnar en 9. Det går för bättre, men det är ändå aj. Det här är gym nummer 1 i gymmet kan man säga. Så vi har typ så här lite chest, alla dumbbells här nere. Med hela väggen där nere bara dumbbells. Det går upp till typ så här 80 kilo. Vi har lite cardio, vi har frisör där uppe, restaurang. Ser du, där står Beanus Burger också. Och de har börjat där uppe alltså? Så jag börjar i restaurang. Börjar i restaurang, okej. Okay. Ja, så lite back-grejer här. Vi snackade om det i Uber innan, vi kom inte på. Vad betalar du för ett gymkort här? Vad kostade det? Dagspasset kostade... Nej, det var bara... Nej, ja, jo, 200. 190. 190 dirham, det är 500 svenska. Ja, så en röding för ett träningspass. 500 spänn, och du betalar för... För ett halvår, jag fick halva priset, det var typ 5-6 tusen svenska. Och det var halva priset, så typ 10 lök för ett halvår. Ja. 20 000 typ för ett år. Ja, det är mycket. Det är mycket, men jag tycker det är värt det, för det är jävla nice gym. Ja, du bor ju här, så det är... Allt det här är nytt, så här är så här lite fighting. Nu rullar vi in på bengymmet, eller benavdelningen. Här är bara legs. Här är aldrig tränat. Aldrig kört här. Det här är stört nice. Tränar du på det gymmet?
och inte bygger muskler, då vet du fan vad du gör för fel. Det är omöjligt att inte bygga muskler när du har det här gymmet. Alltså jag säger bara det. Det är typ tre gym i ett gym. Ja, så är ute i gymmet här också. Ja, här var det riktigt jävla varmt. Jag vet inte fan om det är man vill köra här. Jag kan pumpa ett set då. Ja. Nej, men vi kör lite axlararmar, tycker jag. Axlararmar. Yes. Där blir du under. Ja, men det blir bra. Lite lallpasta. Lite lallpasta. Vi ska käka också. Exakt. Vi ska till ett annat burgarställe sen. Jag såg på Olvers Instagram förra veckan. Han var käkad. Du var någon sån här tjusmild grej du hade. Ja. Alltså, det var en burgare. Alltså det var legit så här. Det var så jävla stor och det var så här pommes i mitten av början där uppe vid brödet. Det bara ost som rann ner så. Ja, det är så jävla sjukt. Vi ska dit sen. Yes. Så men vi måste hårt nu, vi måste förtjäna det. Ja, det är det. Det är det. Det är det. Vi kommer nog behöva vara några timmar för att förtjäna det där. Ja, det kommer vi inte vara, men vi pumpar lite i alla fall. So if we break up, I'm gonna turn into a serpent. She got a new nigga, well I'll be in they bushes lurking. With what? With a 40. What I'm gonna do? I'm a murderer. Oh, that's a play, I don't play close to curtain. All this heartbreak shit. Okay. All right, dude. Typ tre tunga set här. This an AP, not a huge blow. But let me stay focused. Tre tunga set fick jag höra, bror. Han sätter fucking maxvikten typ. Det är Dubai. Okej. Easy. Come in. Yeah. So if we break up, I'm gonna turn into a serpent. She got a new nigga, well I'll be in they bushes lurking. With what? With a 40. What I'm gonna do? I'm a murk. Du har kört klart här, det är jag ett kvar. Få början, du vet vad jag känner i dem bara. Fast det är nice, man svettar ut det eller något. Ja. Alltså, jag har hört att burgare är en jävligt bra pre-workout meal. Ja, det är det nog. Det är salt och skit. Salt, jävligt mycket salt. Carbs, du har allt. Ja. Du har allt i en burgare du behöver. Lite PVO på det hade inte skadat, det har vi tyvärr inte. Men vi lever ändå. All right, nästa övning. Kör lite laterals, tycker jag. Ja. Vi kan dra till hantlarna. What's up, bro? Awesome, bro. He's my friend from Sweden. How you doing, brother? You good? Hi, Sam. Här har vi en stor grabb. Oh, no. Jävligt stor grabb, alltså. Biggest man in Dubai here. No, I'm not. I'm not the biggest man. You guys are the biggest man over there. Larry and his friends. And his allies. It's all about the heart. It's all about the heart. Yes, sir. He's got the biggest heart. Yes, and the biggest biceps. Let's do that. Oh my god! What the fuck? Och folk tycker jag är stor. No. Artist people want you to be this one thing, this one kind of person. This, oh, you gotta do trap, but you can't sing. Or if you sing, you can't really use the auto-tune. It's just, you can't let society define you. You gotta stay undefined. Still got the city on my back. Running fourth down on fire. I'm just trying to put us on the map. Den har gått in så här. Det blir så här. I've been baptized with the fire. Running with the crew on time. They said they're trying to divide us. You cannot define me. Came up from the mud, refine me. I be in the dark where the light be. Hit them up like in Miami. Dominicanos in the field like Poppy. I remember being stuck in the lobby. And I really glowed up, you can stop me. When I lay my life down for my family. Yeah. Folk som tycker att jag är större än Oliver, jag vet inte vad ni snackar om. Kolla på det. Det är typ... Jag är brunare kanske. Hur mycket väger du? 102. Och han är typ 1,78 eller 1,80? 1,78, 79. Ja, och väger liksom 100 kg. Jag är 90 kg, väger, och jag är 1,80 kg. Men det är ripkaggen alltså. Inga kommer snart. Vi rullar norrut. I'm just trying to put us on the map. From the south we gonna take it over. Spirit on me.
me in the flesh. I've been baptized with the fire. What do you think about Madrid now? Good. One to ten. But you need to split your socks. Yes. This is a halfway drip, you know? Halfway drip. For the full drip, you had a hit this special socks. Well, I like your drip. Thank you. I was thinking it's a good outfit for today's interview. Are you doing interviews? Yeah. I will check my womanizer shirt and then I will interview the girl. So have a good workout session. Yes, bro. You too. Yes, too. Catch up later. I'm from the mud, refine me. Be in the dark where the light be. Hit them up like in Miami. Dominicanos in the field like Poppy. I remember being stuck in the lobby. And I really glowed up, you can stop me. Hey, good. Det är som Saltberg, vet han som sjank. Guld på köttet, här är guld på gymmaskinerna. Då har vi övning nummer 3. Fortfarande axlar. Det här är nog sista axelövning vi kommer köra. Vi kör lite triceps och biceps också. Men det här är samma sak som vi gjorde med hantlarna. Bara utåt sidan. För att, alltså jag tycker den viktigaste delen av axeln är i mitten. Och det är det man gör när man, det är det man kör när man kör rakt utåt sidan. Vi kör en till på det. Det här är en maskin, jävligt nice, jävligt skön. Bara pumpa ut, vi kommer köra 15-20 reps. Fan vad liten han är! 80 milligram koffein, tropical. Jävlar! Det är minimal i för fan. Hey Mark, I think it's gonna be a good summer. Let's start it off right. And if I had to, I would do it again. Cause the money keep calling. What? And baby, I'm all say in, what? I'm all in. If I had to, I would do it again. Cause yeah, the money keep calling. Say what? And baby, I'm all. Det här ingår inte på gymschemat. Det här är bara land. Men det funkar bra på tuttarna. Om ni kör dips för triceps, stilla armbågarna inåt. Om ni kör så, då blir det lite mer chest. Kör armbågarna inåt, så försöker ni bara använda er. It's just you, me and the odds. We stuck together, we two peas in a pod. You dealt a bad hand, I'm there seizing the cards. We'll never be separated till we seeing the gods. We've been low together, high forever. Long as we go together, we'll die whenever. Be a light, couldn't let the darkness try you ever. Truth in my word, you are lied to never. Köra två till här, för det är superset. Du behöver inte köra så jävla många set. Men vi kör två till här. Vi kör väl lite rep, vad heter det, pushdown typ, på en kabel. Sen står det med det. Vi är done. Vi är klara. Redo för mer käk, mer burgare. Mer burgare? Ja, Arnold. Alltså en vacker dag. En vacker dag. Grabben har 20 pack på ryggen liksom. Det är helt sjukt där. Nej men helt ärligt, skönt pass ändå. Skönt att träna när man käkar som man gör nu. Det är skönt, den här värmen är ändå nice att träna. Ja, det skulle vara lite varmare, skulle typ vara jobbigt. Men nu är den så här, perfekt. Hade inte jag köpt den här? Hade inte jag köpt den här? Ja, då hade du varit. Jag hade svimmat. Grabbar, vill ni ta en bild? Åh jävlar! Tjena kingen, vad fan? Är det bra? Ja det är bra, svenska. Yes, bro. Är du råd idag så nej, vi tar körkortet snart. Grattis, så mycket fyller du? 19. 19? Det här stället är jag så jävla taggad på. De har feta grejer. The Burger Pack. Jag tror man har gjort världens största burgare, typ 102 pannor eller något. Alltså en sån här burger. 102 kilo. Alltså, kilo. Inte
Jo. Kilo. Kilo. Jävligt stora grejer har de. Jag gillar såna ställen när de bara gör så sjuka det, grejer. Det är lite lalligt, men det är nice. Ja, vi rullar in. Vi är precis här nu. Nu behöver vi protein och grejer. Have you ever saw what we are doing here? I showed you my list. Yeah. Excited. So the main problem is that you want a normal burger or you want our style of a burger? I want a crazy one that looks sick. No worries. We can. Postman has got your back, my brother. No worries. You want dessert also? No. Jag tror jag kommer bli sjukt alltså. Jag har sett hur den här burgaren ser ut här. De har sjuka grejer. So whenever you're gonna be man enough, you're gonna take on the boss man's challenge, okay? I'll give you a couple of days to pray and to do yoga and everything. I'll eat two burgers. And then I'm gonna still be here, okay? This is gonna be available. It's called boss man's challenge. Man, det ser ut som en pall. Jag kommer inte kunna äta upp den här. Det tror jag många fattar. Ja, nej, den är stor. Jag kör en tårt bit bara. That one is after leg day. After leg day, you come and meet us. Yes. After leg. Yes. Nice. Because you are a warrior. Come on, guys, look at this. The sword? Oh shit! What's wrong with the sword? Shit! Bro, what the fuck? This is a Bossman's Burger Factory style. Okay. We're gonna pour the cheese sauce on top, right? Because we like the cheese sauce here. Yes. Love the cheese. Yes. Okay. Oh my god! It's enough, bro? It's enough? Wait, bro! A little bit of parmesan on top. Okay, cool. Give it cool, a nice kick. Jävla doktor alltså. Alltså ägaren, han älskar ju att experimentera verkligen så. Han gillar såna här sjuka grejer. Thank you very much. Good luck, good luck. Bye. Lägg all pommes i den där lilla. Jag kommer inte kunna äta upp hela den här. Jag tror många förstår det. För jag ska äta så jävla mycket fler burgare. Men jag kör lite, jag börjar med en liten slice här. Eller vill du ha den? Jag tar gärna slice. Okej, vi hugger in. Skål på er. Alltså det är jävligt gott också samtidigt. Satan. Den är god alltså. Det är mycket kött. Jag undrar hur mycket protein i den här alltså. Ja. Det måste vara ett kilo kött. Den är alltså, no cap. Nu har jag keps på mig, men ändå. Den är jävligt god, det ska de verkligen ha. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det är typ 5 eller 6 köttbitar. Om jag tar den här också. Då har jag käkat. Det är en hel burgare. Det är alltså. Jag käkar på lite alltså. Ja, gör det. Jag käkar med så. Ja, köttet är gott alltså. Jävligt gott alltså. Mm. Okej, oh jävlar, det här var djur. Ja, de här får jävligt bra betyg. Det här var bättre än... Pickle. Ja, alltså helt ärligt. Jag tycker typ det alltså. Det som är coolt är att... Det är svårt att få en sån här stor burgare att vara god, tror jag. Ja, det är hur. Jag och Joppe gjorde en burgare som var 5 kilo. Då använde vi polskött då, men den var äcklig. Ja. Den här är ju god, det är det. Och han gjorde den snabbt alltså.
Jag vill alltså en stark 7 i alla fall, om man tänker på godhet. 100%. Stora burgare och bara är sköna och roliga liksom. Det är nice och fan. Ja, de här friesen var djur, jag säger det. Riktigt djuriga fries också. När du åt upp hela den här. Ja. Åt du pommesen också? Nej! Hela brickan. Bro, det är typ... Hela brickan. Det måste vara typ... Jag vet, det är... 8000 kvar som inte är med. Det är sjukt. Du är fan galen. Det var typ 10k challenge. Ja, nej, det måste ha varit mer än 10k om du har käkat annan mat också på dem. Alltså, det är bara den här början som är... Det här är som är kvar. Det är... Ja. Jag säger paus här. Jag har ändå 9 burgare till att äta idag. Alltså 9. Men en stor jävla tumme upp ska de ha. Det här var riktigt nice. Jag tänker beställa igen nu direkt här. Vi har en app som heter Deliveroo. Det är deras typ Uber Eats, Foodora om man säger så. Fat Burger har jag hört lite om. Är det bra, Albert? Ingen aning. The Original Fat Burger. Den är populär, står det här. Eller ska jag köra en crispy chicken? Nej, jag kör en vanlig bara. Jag kör bara helt original. Du ska inte ha något, eller? Nej. Helt original. Bam. Beställer vi den här rackan. Han kommer på en cykel om 20-30 minuter. Media One Hotel. Room number 1317. Floor 13. Kör. 33,58 AED. Vilket är 100 spänn typ. Perfekt. Den kommer om 20-30 minuter. Det är ju... dunder. Då kommer vi få en burgare ifrån Fat Burger. Många som har skrivit mig på DM också att det ska vara bra att ställa här. Så det ska bli intressant att testa den. Jag tog en deras mest populära originalburgare. Då blir det burgare nummer 4. Vi ligger efter lite tidsschemat här nu. Men det tar så jävla lång tid att åka överallt och så vidare. Men vi löser det. Vi löser det. 12 burgare ska ner. That's it. Simpelt. Och jävlar vad blinkar. Nu är maten här. Koningen har kommit med maten. Han står nere vid ground floor tiden. Så nu ska vi möta upp honom och kolla vad den här... Vad hette burgerstället? Nej, jag minns inte. Vad fan hette det? Hette det Top Burger? Nej, vad fan hette det? Ja, vi får se helt enkelt. Fat Burger hette de. Just det. Okej, jag ligger lite efter i tidsschemat här. Men nu ska jag kolla vad Fat Burger går för. Det här blir interesting. Och jävlar vilken gullig grej man fick där med. Här är början, här i, 90 spänn för den här början. Den var fin, den ser faktiskt väldigt fin ut. De kör också Martins potato bun. Den var okej, pickles, sallad och tomat i början. Det är lite för mycket grönsaksburgare för mig. Nej, det här var inte så bra. Nej, jag tycker inte det. Det var någon konstig smak här. Jag är ledsen Fat Burger, men det här... Det är någon konstig senapssmak här också. Jag vet inte vad det är. Mustard. Mm. Vad skulle du rata den då? Ja, den här får ingen bra rate. 2 av 10 typ. Alltså, lyrigt. Den var fan inte god alltså. Den är sämre än Wendy's alltså. Alltså, Wendy's var... Smakmässigt så var det här fan inte gott. Men det kanske... Jag valde väl fel burger bara. Men, jag tror det är mest populära. Men det är bättre kvalitet, Wendy's. Alltså 100%. Ja. Bro, måste gå på en diet efter det. Ja, Abraham. Burgaren är taggen. Eller på väg i alla fall. Man har funnits sedan 1952, står det här. Inte jättegott. Kanske är godare på plats. När man kör delivery så blir det aldrig lika bra som när man käkar på restaurangen. Så det kanske är bättre där. Nu är det riktigt problematiskt här. Klockan är 7 på kvällen och ni kanske tänker vad fan, du ska käka en burgare i timmen och det börjar klockan 12. Egentligen ska jag på 7 burgare nu, jag är på 4 burgare. Alltså, jag har väntat på den här Ubern som vi sitter på nu i en timme. Det är helt sjukt, det är så jäkla mycket trafik. Och det är speciella tider, det är alltid mycket trafik här. Dubai är helt stört. Men vi är på väg till Shake Shack och Five Guys nu. Så jag kommer klämma först typ Shake Shack och sen Five Guys direkt efter. Inga vila emellan och förmodligen ett till burgarställe direkt efter också. Jag måste komma i kapp. Det är det jag ska göra nu, komma i kapp. Det har tagit extremt lång tid. Och vi behöver ladda batterier på rummet och så vidare. Värsta kaoset. Men det är så vi lägger till och det är där vi är gott folk. Och jag ber lite om ursäkt för strulet där, men fan. Okej, allihopa, vi befinner oss mitt i hjärtat av... Jag tänkte säga Dubai, men det gör verkligen inte. Vi ska in och käka på Five Guys. Där tänker jag, och så såg jag att det var en Shake Shack i närheten. Så jag tycker det blir skitbra, så vi rullar över hit. Vi käkade faktiskt på de 5 grabbarna igår. Det är helt okej, okay. Helt okej, okay. Det är ingenting att hypa för eller hylla. Men det är rätt ajt, jag kan få en höger bicka från mig liksom.
Jag beställde en klassisk enkel cheeseburgare. Väldigt simpel. Jag tog jag på majonnäs och ketchup. Det var det enda. Simpelt. Jag håller i sig. Alltså när vi var här igår, det var kaos här inne. Nu är det helt tomt här inne. Okej. Okay. All right. Okej. Nu ska vi kolla vad den här rackaren går för. Det var här igår, men jag tog en helt annorlunda burger då. Nu tog jag alltså verkligen en klassisk. Jag la på ketchup och jag la på majonnäs helt enkelt. Här har vi den. Here we go. Alltså det är ändå, det är dubbel patty. Det är ändå ganska stor burgare. Nu kör vi. Jämför med Max Donken och BK. Men det är ingen liksom, wow, best burger i det city liksom. Alltså det där är liksom, det är 2005 av någon anledning. Det fanns inga bra börja stämma. Det måste gå snabbt. Snabbt som fan. Tack så mycket för att det är en jättemysig liten village här. Kolla runt här. Jättemysigt, otroligt. Folk går här och håller hand och hussas och kramas och grejer. Skitkul. Vi tar för Shake Shack. Jag gillar Shake Shack. Jag gillar det verkligen. Vi kliver in här och beställer en burgare som en boss. Beställer en... ska vi se här. En Shack Burger. Jag tog en singel. Alltså det är en singelpuck här nu. Det var ju dubbelpuck på fem grabbarna där. Och om jag ska checka dubbelpuck hela tiden nu. Alltså jag kommer på riktigt se ut som en burgare snart då. Vi har ju lite andra roliga ställen vi ska till efter det här nu. Nu dammar jag av lite lökiga ställen. Du vet, jag tog upp till rummet. Five Guys, Shake Shack. Det är ganska svettiga ställen. Efter det här ska vi till ett annat ställe. Vad fan var det hette? Det som låg här vid vägen. I don't know, man. Kom inte. Ni får se. Det ska nog bli jävligt nice. Jag tror det är lite liksom bättre nivå. Men sen ska vi till ett annat ställe ikväll som heter Salt. Salt. Det ska vara helt flippat. De är nummer ett här i Dubai också, så det blir jävligt nice. Men ja, jag är ändå taggad att kolla hur Shake Shack är i Dubai. Faktiskt aldrig testat det här. Hur ringer du? BRB. En Pepsi Max också, kingen. Så här ligger det till. Här jobbar vi inte några träsugrör. Här kör vi plast faktiskt. Burgare. Shack Burger. Stekrutan. Man ser den knappt för det är så mycket ost. Jo, men där ser vi lite. Den är bra. Alltså det är det jag menar. De gör det jävligt bra här. Nu är det tomaterna i början. Ingenting jag kanske föredrar. Nu flyger en tomat bort härifrån. Vilket jag uppskattar. Det är bra. Det är jävligt bra. Om det är något snabbmatsställe som gör det riktigt bra, då är det fan Shake Shack. Jag vill fan säga det. Nämn något som är bättre. Jag väntar. Oh, deras egna dressing är riktigt nice. Kolla vion. Vi sitter och käkar. Fint här. Mysigt. Varmt. Skönt. Pack. Och så rullar vi vidare. Till nästa ställe. Vad heter det, Kasper? Black Tap Craft Burgers and Beer. Black Tap Crafted Burgers and Beer. Känner du några rätt? Black Tap Craft Burgers and Shakes. Vi kommer inte ta några shakes. Vi kommer bara ta en burgare. Vi kliver in här snabbt. Snabbt som fan ska det gå. Det är tredje början inom... 20 och en halv timme kanske. Åh jäklar, vad har de för grejer? Var det en vegansk shake det där? De har ju andra grejer också. Today I'm doing a thing. I'm eating one burger every hour in 12 hours. So a new place, a new place every hour. Okay, new sort of challenge. Yeah. So I search up the best burgers in Dubai and this was one of them. Trevligt ställe. Can I order from the code? No, here is all just picture. Oh, okay, I can see picture. All right. Hello.
Hi, man. Hi. How are you doing? I'm fine. How are you? Welcome to Black Tap. Nice, nice. My name is Abdu. Hi, guys. The Swedish people are watching. Yes, hi, Swedish people. You like Sweden? Habibi, come to Dubai. All right. So, what's the best sold burger here? We have Wagyu beef, 220 grams. Oh, shit. There is truffle, there is many cheese, Swiss cheese, there is truffle burger with Gouda cheese, there is American cheese. Blue cheese. Oh, whoa, whoa. Blue cheese. Yeah. Blue cheese. All right. Cuban burger with sweet cheese, chimichurri, turkey ham, and that one is good. Bacon. Yeah, it's amazing. It's your favorite. My favorite. Okay, I'll take that. You like some fries? Because very many fries, normal fries, cheese. No, fries. The thing is, I've been eating one burger every hour. Yeah. The whole day. Just a burger. Ja, men det verkar som ett toppenställe. Jätteschyssta. Jättetrevliga de verkligen. Direkt när vi kom in här, de frågade vad vi gjorde, filmade och grejer, så... Trevlig personal, otroligt mysigt ställe. Så en tumme upp på det här. Vi ses när käk glider in. Och om jag är sugen på burgare? Nej, jag vet inte. Jag vet inte ens vad jag valde för burgare. Det var massa grejer, det stod bara massa text där. Och det var hans favoritburgare. Jag tror inte jag valde någon wagyu och kött nu. Men det är nog gott ändå. All right. Here we go. Okay. What should I do with this? Should I eat this or... Vi skickar runt lite sås här då. All right. Okej. Okay. Då käkar vi den här hacken. Let's go. Och den är stor den här alltså. Jag vet inte vad det är. Vad är det på den här? Jag vet inte ens själv. Ah, det är bra. Good. Good. Yeah, yeah, yeah. This was something new for me. I was in New York in January and I think, to be honest, New York's burgers was shit. Not good at all. No one smashed the burger. I don't know if you guys do it here. Yeah. You don't? Okay. But otherwise, the burger is not good. We are burgers, we don't smash. But, okay, you prefer the fat. Ah, okay. You do? Okay. Jag vill inte bara gidra med, men ärligt nu. Jag vet inte varför jag hänger någon jävla ljudskinka på början. Men vad är det här? Det ser jävligt god ut. Well, det var god, men det är vanligt kött på den, hamburgkött liksom. Men sen är det... Sen är det någon annan typ av kött på den. Dressingen var god, nice med pickles. Jag vet inte, det är någon annan typ av ost. Den var god, den helt... Jag har aldrig käkat någon liknande burgare som smakar så här. Men jag vet inte vad julskinkan är på början. Det ska jag väl säga. Jag sa att New York inte hade bra burgare, för de smashade inte när jag började. Och han bara, det gör inte vi heller. Jag är en dammsugare. Ingen kan stoppa mig. Burgers. Where to win? Tjena. Ja. Okej. Rating? 5 av 10. 5 av 10. Och det är ganska hård. Den var god, den var inte äcklig. Men det var mycket frågetecken om julskinka och grejer. Och tjock puck. Det var, jag vet inte, bara var för ost. Den var ganska god ändå, men det är så här, ja. De hade en massa andra grejer på menyn också. Stället ligger asbra till. Dra hit och testa det om ni vill ha ett nice, mysigt ställe att käka på. Och ändå bra käk och trevlig personal. Så en tumme från mig. 7 burgare i kaggen. 5 till ska ner. Alltså, jag vet inte, vi stod och snackade med de här skitlängre. De är hur trevliga som helst här. De bjöd på käken. Jag är inte van vid att man liksom får filma på restauranger. Bara det är en grej. Och eller då, den här servicen. Ja, servicen, jättetrevliga. Och sen jag berättade vad jag gjorde liksom en början i timmen. De tyckte det var skitintressant. Frågade vilka ställen jag varit på innan, vilka ställen vi skulle till och grej. Och så de bara, det är billigt som oss och bla bla bla. De bjöd på hela kalaset. Nu var det en burger och en cola, men ändå liksom. Så vi tackar och bockar. Men schysst, som fan. Och de här är rank 4 i Dubai, måste vi också säga. Ja, enligt Burger Dudes. Ja, enligt Burger Dudes. Vi tar faktiskt en promenad till nästa ställe. Vi tar 10 minuter från en Uber och det tar 10 minuter att åka dit. Och det tar 19 minuter att vandra. Så jag tycker vi behöver vandra med de perfekta skorna för det här. Eller är det en sko? Jag vet inte. Hur lagligt är det här? Alltså ditt är väl olagligt och jag menar hur lagligt mitt är. Ja, ditt är OK. Ja, lite lagligare. Ja, lite lagligare. Det här är inte okej. Okay.
Vi är på väg till nummer ett i hela Dubai nu. Hamburgerrestaurang. Den heter Salt, eller Salt. Jag vet inte riktigt. Jag vandrar här. Kolla här. Kolla här, view. Ser ni det här? Helt sinnessjukt. Och jag har 7 burgare i kaggen. Jag mår också dunder. Och nu är på väg to the number one. Det är vad Burger News har sagt i nummer ett. Oliver säger också att det här är typ det bästa i Dubai. Men han har inte testat allting heller. Men ja. Vad vet jag? Vi rullar ut. Vi är på väg in i Marina-malen. Den här är också skitstor, den här malen. Det finns ju Mall of Emirates, tror jag vad heter. Den är också svinstor. Men den här är... Den är typ, ja, det är världens största mall. Men det här är inte världens största mall. Den här är ganska stor också. Den här inne ska salt ligga. Okej. Jävlar, ska det saltas på början alltså. Men corona är ju över. Nej, det är inte. Jag har en mask på mig. Har du tagit 7:e sprutan nu? 7:e? Ja. Nej, har du? Vi beställde en orange juice till att börja med. Och sen tog vi en originalburgare här. Vi håller simpelt. En puck tog jag, inte double. Och vi har en sån här bricka. Så vi får en ringsignal när den snart är på G. Fan, jag är ändå ganska taggad på det. Jag såg när jag gick förbi några här nu precis. Det såg riktigt bra ut. Det påminner lite om Shake Shack. Men det var bra. Spännande. Ja, jag tror det börjar. Right here, you get one original single and one truffle. Thank you, happy salting. Varför är det 4 burgare? Jag är väldigt säker på att vi beställde 2 burgare. En till Kasper, en till mig. Jag tog en singel. Nu får vi väl bara smaka på. För nu jag tänker efter så betalade jag faktiskt 480 riksdaler för det. Den här lilla pjäsen ska vara bäst. Bäst i hela Dubai shit liksom. Vad vi skammar dig? Ja, jag vet inte. Jag tyckte det var väldigt tydligt med att vi filmar inte det. Jag tyckte det var ganska tydligt med att vi valde en av varje. Ah, ja. Skål på er. Bra stekyta som fan. Ja. Det var riktigt gott faktiskt. Alltså min stortåg fan större än den här. Alltså det är så här. De är ju väldigt minimal. Det är någon dressing hos saltgurka och... Men det görs bra. Det görs bra. Den här auran, den här rektangeln, det görs ruggigt bra här. Det hettar som fan här. Ändå skönt med en liten burgare som man kan låta kaggen vila. Det är 2 burgare totalt. Ja, det här blir till dig. Det är till dig. Alla som pekar på dig, det är till dig. Du ska ta en tryffel, King. Du kan fetglömma att jag äter tryffel och du kan fetglömma att jag får den här till. Du ska ta en tryffel, King. Nej. Okej, men då ska jag ge en ärlig review på tryffeln. Ja, jag kan berätta att det är hela 160 kalorier i den här juicen. Den var jävligt god. Oj. Här inne görs det bra. Satan i gatan vad görs bra här inne. Hur många har jag ätit med? Är det 8? Jag kanske drar en helt sjuk och bara käka en tryffelburgare. Jag gillar inte tryffel. Bro. Det är någon jävla champignon på någon. Ja, det är ju champignoner. Jag vilar kagg i några minuter. Vi gör så här, Kasper, reviewa tryffeln. Ja. Jag är förvånad att det är så små burgare. Ja, det luktar verkligen svamp. Är det något att hänga julgranen än Sofia? Jag skulle väl inte säga att det var någonting att hänga julgranen. Kanske längst ner julgranen, men inte högt upp så att säga. Ja, så den var ju okej. Då har ni det. Dubais bästa burgare. Var en liten macka. Ja, vi har suttit och diskuterat och velat det här om jag ska käka den här tryffelburgaren eller inte. Det var länge sedan jag käkade tryffel liksom. Alltså jag avskyr tryffel. Alltså på riktigt nu. Så ni förstår. Hur den ligger till. Och den har liksom blivit kall här också. Men den är liten. Och jag känner att jag måste komma ikapp med tiden. Så jag spelar i med den här. Det är för fan dubbel patty. Sista nu, bara allt. Alltså, tyfan har tagit över min själ. Jag äter 9 burgare nu. Det blev 2.
Tryffelburgaren, den får minus 5. Vanliga burgaren, den var jävligt bra faktiskt. Och då får ni ha i åtanke att jag har käkat 8 burgare innan. 7 burgare innan. Inte ett enda toabesök senaste 24 timmarna heller. Den var jävligt bra, men alltså jag tvekar på att det ska vara nummer 1 i Dubai. Det lär finnas mycket bättre ställen än där. Får väl en 7 av 10 på den. Nu har jag 3 burgarställen till. Eller det? Det behöver inte vara 3 olika burgarställen. Det här har varit nice om det var det. Grejen är att det tar så jävla lång tid. Det tar sig överallt här. Så jag tror det kan bli något ställe igen där vi käkar 2 burgar på samma ställe. Men jag är inte helt klar än. Eller helt säker. Det är väl när jag snackar om. Vi drar härifrån. Jag sitter här och spelar lite Candy Crush. Vi är på väg till Johnny Rockets. Det ska vara... Vilken plats är det på? Det är någonstans på topp 10-listan här i alla fall i Dubai. Och det blir min 10:e burgare. Det var en liten bit att åka dit. En kvart typ. Skulle ta 3 dagar att vandra. Så vi tänkte att det blir bra med en Uber liksom. Vi är på väg dit helt enkelt. Tidsmässigt. Jag ska äta den början om 6 minuter. Så nu är jag tillbaka i klockan. Alltså jag har ju kämpat som fan senaste 1,5 timmen. Alltså som fan ska ni veta. Det känns i kistan just nu. Men på ett bra sätt. På ett väldigt bra sätt. Så jag mår bra. Ni kan vara lugna. Jag mår jättefint. Alltså jag vet inte vart vi har kommit. Vi är vid någon jävla motorväg. Och vi ska till Johnny Rockets. Först åkte vi till en Johnny Rockets som var permanent stängd. Så vi sa till Uber-chauffören, snälla kör oss till nästa. Så lär till dig på resan. Vart det jävligt mycket dyrare. Och nu har vi kommit till det här stället. Och där verkar vara ett ställe. Alltså kolla där. Ser ni där? Det är för fan 30 jävla mopeder. Uber Eats mopeder. Och det här inne här är ett och samma kök. Där de gör alla burgare eller så här massa olika mat. Till olika ställen. Ja, vi har ju blivit råprankade. Vi går in och kollar. Vi går in och kollar ändå. Och kollar om vi kan hasla till något. You're in a Rockets restaurant? Yes. So we can eat here? Hi. This is no restaurant, right? What? No restaurant. Because I searched for Johnny Rockets. And it says Johnny Rockets are here. Is it possible to... To eat here? Online, only online. Online, okej. Okay. Ah, alright. Det var som jag trodde. Man kan bara leverera så... Fuck alltså. Vi har åkt Uber för typ 700 spänn i onödan. Det har gått så här i 2 dagar. Det är så jävla ont så här. Som ett streck här. De har inga bänkar i Dubai. Jag har inte hittat en enda bänk så jag får sätta mig på en sten här. Nu har jag sökt runt lite här. Klockan är 22.40. Jag hittade ett ställe som heter Alien Burger. Det ligger 3 minuter att gå ifrån och då har vi vandrat en liten bit också. Det ser rätt okej ut. Om vi kan ta upp lite bilder här. Den här racken kan vi klämma i oss nu om vi vill. Eller den här. Det ser ganska saftigt ut. Vi ställer oss upp. Vi gör en squat. Och så vandrar vi ditåt helt enkelt. Mot Nordpolen. Jag vill pranka igen. Kolla här. To Express Kitchen Restaurant LLC. Man kan inte gå in och köpa mat här. Exakt som på Johnny sötstarka börjar haka borta. Jag vet inte vad vi ska göra. Vi Alien Burger går inte att... Nej, det här är kört. Vi måste ta oss någonstans nu, snabbt som fan alltså. Ska vi fråga de här grabbarna? Jag orkar inte. Vet du vad? Jag sätter mig på trottoaren här nu och väntar på en Uber. Jag tror inte folk som kollar förstår hur jävla mycket jag har krigat för att komma hit. Nej, alltså det här är helt sinnessjukt. Jag sitter på gatan, jag har vandrat, det är flipflops. Ja, jag orkar inte ens prata. Vi är utanför Hammer Burgers här. Klockan är 11 på kvällen. Jag har ätit 9 burgare. Jag ska egentligen vara på... Jag ska äta min 11:e nu. Så jag kommer bara gå in här och pressa 2 stycken nu igen. Ja, det är ett väldigt gult och fräscht ställe då, måste jag säga. Det ser bra ut. Jag beställde in 2 burgare nu precis. Jag tog 2 styckna mindre burgare nu. Ni får hit om ni vill. Jag bryr mig inte. Min kagge är sprängd. Jag har ätit fan större burgare än vad jag tänkte göra då. Jag har en kvitto här. Och jag får ingen kvitto. Och då han säger nej, det är okej. Jag kommer till er sen. Eller jag kommer till er. Och jag har ändå betalat liksom. Jag vet inte om han vill dra en King Kong och bjuda på början här också eller vad det är. Men jag har ju blippat så jag fattar inte riktigt vad det är. Intressant ställe. Vi väntar och ser vad som händer. Mitt och Kaspers flyg går om typ 5 timmar. Och här sitter vi och jagar burgare mitt i natten. Nej, inte mitt i natten. Klockan är bara på kvällen. Men du fattar. Jag mår fan inte bra om jag ska vara helt ärlig. Jag tog de minsta burgarna.
Bror, är den här liten tycker du? Den är fan inte liten, den ser jävligt fin ut. Ja, den ser helt perfekt ut. Jag äter de här två, där har käkat 11 burgare. Alltså jag undrar vart allt är, jag har inte varit på toa som jag sa innan. Alltså allt ligger ju här någonstans inne. Nu vet jag, jag kör lite tricepsaxlar. Det måste ju ligga lite här och här och så här. Kolla, det här är en klassisk enkel ostburgare liksom. Okej, okay. Alltså jag är äckligt mätt nu, jag är inte sugen att börja enkla. Men det var jävligt gott. Oj. Ja, det var jävligt gott. What? Och kolla här, kolla studsen. Jag ska ta ett stack med kexpepsi sen. Pepsi or Pepsi? Two Pepsi diet. Yeah, I have to say, very very good burger. Kolla vad han gör nu. Nu kuttar han Kaspers burgare. Jag vet inte riktigt varför han det för. Det är snabbmatsrestaurang för jag som inte fattar det. Tog 3 minuter på början, kanske 4. Ja, det är det bästa hittills. Är det så? Ja, det är fan det. Jag tog den billigaste burgaren som fanns. Och den minsta burgaren. Och det här är det jag får. Och det är så gott. Jag kappar inte. Ja, jag har keps på mig fortfarande. Ja. Vi ses när den här burgaren är nere. Vi har väldigt lite procent på kameran. Och det här kommer ta lite tid. Så jag måste... Ta det lugnt liksom. Men vi ses strax. Skål. De kom fram till oss och sa precis. Och han frågade om jag tyckte det var bra liksom sådär. Han såg det filma. Det är wagyu-kött. Det är wagyu-kött i den här början. Det är fan i mig det sjukaste. Ja, han berättade också att allt de gör här är verkligen från scratch. Ja, de gör alltså, allt från scratch. Allt är från scratch. Helt själv. Alltså, varje dag. Så det ska man fan ha cred för. Det är jävligt bra. Man känner det. Det är, de här bansen är sjuka. Så du skulle säga att det här är topp 1 burgaren du käkat idag? Ja. På Hammerburger. Ja. Hammerburger. Jag har den här och en burgare till. Sen är jag klar. Nej, jag trodde det skulle vara små burgare. De är jättegoda, jag vet, men det är så här. Kameran har 1% av batteriet, men det är lugnt, jag bara är här kvar. Nu gör vi det. Fort måste det gå. Jag har en till efter det. Ja, men vi beställer en på hotellet. Där. Jag är fortfarande på tugga början här. Dyker ut härifrån. Hur trevliga som helst här, igen. De är, jag måste bara säga det. Overall. Alla som jobbar här överallt, på alla restauranger och allt vad det är. Folket här är jättetrevliga verkligen. Det är servicen är på en helt annan nivå. Alltså det är liksom, verkligen, det är helt sinnessjukt. Köttet, alltså hela början är asbra här. Så det är, ja. Alltså om ni är i Dubai, så åk till Hammerburger. Ja, nej alltså det var, nu åt jag en burgare här. Två. Ja men alltså jag testade en och samma liksom, men två av den liksom. Och jag tog den billiga, lilla varianten, men den, alltså den var sinnessjukt nice liksom. Jag har en burgare kvar. Jag kommer köra en beställa online via telefongrejen, lite modernt liksom, till hotellet. Så vi ska ta en Uber till hotellet och där beställer jag den sista burgaren. Hur mår sista den så länge då? 11 burgare som snurrar runt här inne. Jag har mått bättre. Så kan jag säga. Vi ses på hotellet. All right, jag har precis beställt den sista burgaren. Nummer 12. Det kommer bli en jävligt speciell burgare faktiskt. Det ska bli fett nice. Beställ till hotellet. Delivery King Kong här. Så nu ska vi vara uppkomningen. Alltså min mage alltså. Fy. Faro. Det här känns som en calorie challenge. Alltså gröver nästan. Men det är smarrigt. Och det är också smarrigt. Thank you. Hallå man! Oh, jävlar! Den här är fan ball, eller hur? Åh, jävlar! Vilken sjuk påse! Ja, faktiskt! Damer och herrar, nu är det dags för The Last Burger. Mr. Beast Burger. Det här är faktiskt jävligt coolt. Jag visste inte att det här fanns i Dubai. När jag såg den direkt så kände jag bara, det här måste jag göra. Så... Jag tog en Beast Burger, så det verkar vara någon typ av dubbelpuck här. Om jag inte är helt ute och cyklar så var det inte typ att alla som beställde Mr. Beast Burger var med och tävla om typ så här
$100,000 eller någonting. Jo, men jag tror det. Du får väl typ så här. Man får någon ticket. Du får väl typ såhär DM-an eller något. Får vi se hur den här rackan smakar. Nu ska vi se. Den ser ju jävligt bra ut, det måste jag ändå säga. Åh jävlar vilken stekyta. Nu är det inte han som har gjort de här burgarna själv då liksom. Så det är väl svårt att... Det är inte han man kanske lägger kritiken på, eller vad vet jag. Men vi hugger i. Alltså, det är bra. Det är faktiskt jävla bra. Ja, det ska han ha. Nu ska jag dock väl säga att jag är så jävla osugen på burgare så att det inte finns. Mr. Beast, if you are watching this, you know, I'm a burger guy from Sweden. I really like some burgers, you know. I've been trying burgers in Sweden, New York, Dubai, Spain, you name it, bro. And this shit, this is some real good shit, man. If I could be in your next video and playing against other people, you know, the last man standing. Last man. No, I think the Lambo game. Last man leaving the Lambo. Yeah, the last man leaving the Lambo keeps it. I'm here for you. I am here for you. And I just want to say, cheers. This is the final burger. One burger every hour in 12 hours. And the final one is the Mr. Beast burger. Okay? De där slag, de var skitdåliga. Jättedåliga. Käka inte på fatburger, jag snackade med några innan på en restaurang. Jag sa att vi käkade på fatburger innan han bara oh, oh no, fatburger is shit. Jag bara yeah, it's shit. På 12 timmar. We did it. Vi klarade det. Ah, shit. Om jag ska rate den här början. Det är jätteorättvist. Någon skrev faktiskt efter mig på Snap. Och sa på en story. Sa det är jävligt orättvist när du ska rate en början. Och så här i slutet nu. När det är liksom. Det är svårt att säga. Men. Jag måste faktiskt säga det. Att Mr. Beast början. Där får 6 av 10. Det var bra. Men det var grisig. Bland de bättre idag. Ska väl säga det faktiskt. Den bästa början jag åt idag. Det var på Hammer Burger. Det var riktigt jävla bra. Jag blev fett förvånad. Så Hammer Burger, de vinner bästa burgarna i Dubai om du frågar mig. Nu har jag inte testat alla burgare. Jag vet, det finns massa andra ställen. Och tack till alla som har skrivit och tipsat om massa burgare ställen jag ska dra till. Jag har dragit till vissa av de här ställena idag för att ni har tipsat om dem. Och sen är det jättemånga ställen som jag inte har dragit till för att jag hann inte liksom. Det tar så lång tid att ta sig överallt här och... Det var ju 12 burgarställen, det finns ju fan flera hundra ställen här liksom. Tack till alla som har kollat på videon. Tumma jättegärna upp den här, likea, prenumerera, ja. Fan, kan vi nå 400k i jävla dagar? Jag är på min YouTube i 9 år, jag ser vissa andra har ju för fan 600-700k på några år. Jag kom igen, subba för fan.